Till vår nästa rubrik, KD-toppen, nya medborgare måste erkänna Israel. Och då pratar man om Alice Teodorescu-Måwe här då. Hon har skrivit en substack om det här också. Ja. Och har en hel del åsikter. Det har vi med. Ja, precis. Var ska man börja? Vart ska man börja? Precis. Ja, nej, men alltså det är alltså ett ganska absurt förslag. Hon hänvisar till att så här gör man faktiskt i Tyskland. Åtminstone en tysk delstat. Jag vet inte hur det fungerar exakt. Men när de fördelar medborgarskap till nya tyska medborgare så har de alltså som krav på att man måste erkänna staten Israels existens. Och det här är väl kopplat till att Tyskland har en väldigt komplicerad historia och delar av det tyska etablissemanget har ju sagt att Tysklands existensberättigande är Israels existensberättigande. Jag tror någon som Angela Merkel till och med sa. Så det är någonting som de har. Det är väldigt så här särreget någonstans för deras del. Men nu tar hon Alice Teodorescu-Måwe som är Europaparlamentariker för Kristdemokraterna. Hon tycker ju att det här är något som vi måste ta efter. Och då med anledning av den här upprördheten förstås med konflikten mellan Israel och Palestina som utspelar sig på svenska gator. För hon pratar om vänsternazister ser man här på den här andra rubriken. Är det vänsternazister? Vad tänker man på när man säger det? Det låter väldigt, det hon menar är ju folk som skanderar saker som är alltså Israel-kritiska eller direkt alltså väldigt Israel-fientliga. Eller antisemitiska. Ja, eller antisemitiska för den delen. Mm. På svenska gator i samband med sådana här protester och sådana saker. Så hon menar ju att man måste råda bot på det här. Att de här människorna ska inte ha svensk medborgarskap utan de måste enligt lagen då erkänna Israels rätt att existera. Och ja, vad säger vi om det? Ja, ska jag ta vid? Ja. Nej, men man kan väl försöka göra en distinktion. Man tänker sig att ett land, för det här handlar ju på något sätt om att vi ska sätta gränser. Vem som helst ska inte komma till Sverige och så vidare. Men om vi då ska börja om vi tänker att det handlar mer om värderingar och att man måste ha vissa åsikter, då blir det ju väldigt svårt alltihop. För det första så kan ju människor ljuga. Jo, jag tycker jättemycket om Israel, kan de skriva på pappret och kryssa i det. Tycker de om Israel, ja, får Israel finnas, ja eller nej? Ja, för då får jag stanna i Sverige. Ja, hur svårt är det liksom? Mm. Utan det är det ena, värderingar, åsikter. Det andra är mer vem man är och varifrån man kommer. De båda är kopplade naturligtvis. Alltså vad är enklast för Sverige? Att vi har ett begränsat antal människor från Mellanöstern som finns i Sverige. Eller att vi ska hålla reda på 1 till 2 miljoner människor som finns i Sverige och dessutom hålla koll på vad de tycker. Mm. Och börja sätta gränser och bli åsiktspoliser och lära dem vad de ska tycka och inpränta att de ska tänka i enlighet med den judisk-kristna traditionen när de själva är muslimer. Alltså det är ett helt hopplöst företag. Den enkla lösningen här från början är ju naturligtvis att man säger att det ska inte komma så många. Mm. Det är ju det. Och det är det ena. Och sen det andra är då, om vi går till oss själva, är kriteriet för att vara svensk, och då pratar vi om svenska nu, att jag ska ha vissa åsikter. Mm. Det kan det inte få vara. Sverige är mitt land. Jag tycker precis vad fan jag vill. Om vad som helst. Ingen ska kasta ut mig härifrån i alla fall. Och det föreslår ni för sig inte. För nu handlar det om nya medborgare. Man måste men ändå. Mm. Det finns många i den svenska historien. Om vi tänker till exempel 1800-talet, romantiken. När man började knyta an till det fornordiska arvet. Man blev så intresserad av runstenar. Och man byggde hembygdsgårdar. Och man studerade fornsvenska och allt det här. Det var jätteintressant. De tyckte att det var ju det som var vårt arv. Det är det som är vår identitet. De vänder sig snarare bort från det judisk-kristna. Så att det där liksom, vi får vara lite försiktiga här. Mm. Hon, alltså, när man är medborgare, grundförutsättningen är att man är jämlik med alla andra medborgare. Så det här om att människor som kommer hit ska ställas åsiktskrav på dem, men inte ställas på dem som människor som redan bor här. Det blir ju ojämlikt. Ja, det blir det. Då är man inte medborgare på riktigt. Ja, just. Då har man ju fått andra krav ställda på sig. Mm. Och det borde ju i så fall inbegripa att även människorna som bor här, alltså svenskarna, så som jag, eller du. Ja, vi måste också hålla med Alice Teodorescu i frågan om Israel. Just det. Och det blir ju verkligen bara absurt. Ja, det blir det. Man reducerar svenskheten till någonting som man tycker igen. Hon pratar inte bara om Israel förut, hon pratar i allmänhet om västerländska värderingar. Som ja. Det. Mm. Så hon tar ju upp alltså, i princip liberala värderingar, jämlikhet mellan könen och allt vad det är för någonting. Mm. Alla svenskar kanske inte ställer upp på det. Betyder det att man inte är svensk enligt Alice Teodorescu? Nej. Och hon är ju kristdemokrat för de som inte vet det. Men är det här en gren av det som Ebba Busch har gjort många uttalanden kring just muslimer att de ska anpassa sig till Sverige och så vidare? Det här liksom, ser ni det som en del av deras nya politik? Ja, för jag har ju sågat det där tidigare. Jag tycker att det är en jättedum konflikt att ta för att det är en återvändsgränd. Man kommer inte åstadkomma någon form av konservativ omvandling av samhället om man säger att alla måste ställa upp på liberala värderingar. För det är i princip vad de säger.
Så att ta kampen mot islam och massinvandringen på värderingsgrund tycker jag, det blir bara konstigt. Mm. För det finns även många svenskar som inte håller med om allting som det liberala etablissemanget som lägger fram de här värderingarna tycker saker och ting. Och jag blir också påmind om att Liberalerna, partiet alltså, står ju bakom det här, den här utredningen om medborgarskapsprov. Som vi ska, och den har ju sågat här ett flertal gånger. Jag kommer troligen misslyckas på det medborgarskapsprovet om jag i teorin skulle ta det. För vi vet ju vad de kommer baka in i det där. Ja. Kan du utveckla? Man måste i princip köpa Liberalernas partiprogram. Det är den slutsatsen som jag kommer dra av det här. Ja. Om man kollar på den här debatten. Det blir mycket ledande frågor alltså. Hur frågorna är utformade vet jag inte. Ja, men Elias menar väl att det blir... Att du kommer att avkrävas vissa värderingar, ja. Vissa åsikter. Och om jag som svensk då, som känner mig som svensk, född här av svenska föräldrar, de hade svenska föräldrar, om jag inte delar de åsikterna. Är jag mindre svensk än Alice Teodorescu då? Mm. Alltså det här är ju en konsekvens av att man vägrar acceptera värdet av det här med nationalitet, folk, ursprung som är en del av det mänskliga tillvaron. Om det liksom bara plötsligt inte ska spela någon roll eller mycket mindre roll, då måste man liksom leta efter någonting annat. För efter ett tag kommer man ju på, men gud, det blir ju svårt om alla ska komma hit. Vi tycker ju olika och det blir jättemycket konflikter. Ja, men då hittar man på det här med värderingar. Och visst, det är klart att vi i Sverige i stora delar delar ofta majoriteten liksom vissa grundläggande värderingar. Annars skulle vi inte kunna ha en fungerande demokrati, självklart. Men det blir ändå märkligt att man ska påskriva oss vissa åsikter. Ja, okej, låt oss säga att sossarna tar makten igen då. Eller att Vänsterpartiet tar makten. Vad blir det sen då? Man ska erkänna staten Palestinas existens för att få bli svensk. Det blir, och sen när vi byter åsikter, för med historien så byter vi ideologier. Det kommer ju komma en motreaktion på vår samtid sen. Den är redan här till viss del. Men då byter vi ju. Men vad är det som består? Det är liksom den nationen. Tills den inte finns längre eventuellt. Då. Det är liksom vår existens. Vad vi är, inte vad vi tycker. Att vi finns, inte vad vi tycker. Att vi har ett land, en plats som är vår. Inte att vi tycker vissa saker för att få vara med där. Det är liksom två helt skilda perspektiv. Sen är det i alla fall så att vi tycker vissa saker till stora delar. Men ingen ska ju tvinga oss att tycka som Alice Teodorescu. Alla de här debatterna om medborgarskapet, man pratar om att man vill uppvärdera medborgarskapet, men här nedvärderar man ju snarare medborgarskapet, för det blir inte någonting eftersträvansvärt, alltså det blir inte något unikt liksom, för just svenskar på något sätt, som att det är en svår klubb att komma in i, utan du måste bara ha rätt åsikter. Ja. Det verkar som att det är det hon är ute efter här, och hon har ju invandrarbakgrund som sagt, ja, och hon har ju de här värderingarna, hon tycker att hon är den form av idealtypen som ska få komma till Sverige. Mm. Jag minns ju när hon bråkade med Sverigedemokraterna, om hon tyckte att de hade en nazistisk bakgrund eller vad det nu var. Ja, just den långa intervjun i DN där. Ja, exakt. Och då sa hon ju att hon är positiv till invandring i allmänhet. Just det. Har hon ju sagt i princip. Ja. Så hon sa ju att hon vill ju gärna att det ska komma fler små allisar till Sverige. Hon jämförde i sin då historia med att det här är ju något som är väldigt eftersträvansvärt. Och det är väl om man är Alice Teodorescu. Men det måste ju också betyda att hon tycker bara att alla små allisar som kommer till Sverige måste tycka som hon gör. Mm. Ja, i princip. Det här med värderingskrav för medborgarskap, ser man det i andra länder? Ja, som sagt, vi har ju det i Tyskland. Som sagt, åtminstone i en delstat enligt Alice Teodorescu. Jag tror att det här är något som också har diskuterats i Danmark. Så det här är något som ligger i tiden någonstans ändå, att de här liksom liberal-konservativa rörelserna, de vill liksom göra det här till en del av alltså vad det innebär att vara västerländsk på något sätt. Men det behöver ju inte alls vara. Men kan det vara effektivt i att bekämpa problemen? Alltså det blir svårt för att tänka sig, men vad då ska man inte ha vissa värderingar för att få bli svensk medborgare? Ska man få tycka vad som helst? Ja, visst, det är klart att det kan ju låta rimligt då att man ska tycka att man ska ställa upp på demokrati och så vidare. Men keep it simple. Gör det mycket svårare att bli medborgare istället. Mm. Det är liksom, då slipper du problemet. Ja, vad blir mest effektivt i att bekämpa de stora problemen som Sverige just nu möter? Ja, vi hade ju kunnat slippa massinvandringen, så hade vi inte ens behövt diskutera det. Ja. Det är ju som vanligt. Liksom. Men hon utgår ju som sagt från att invandring i allmänhet är bra. Ja. Så länge det kommer hit rätt människor med rätt värderingar. Ställer upp på hbtq-rättigheter och går Pride-parad och allt det. Ja, just. Men om vi ändå ska vara lite generösa, alltså, ja, om vi ser oss i teorin att det här faktiskt blir verklighet, man måste erkänna staten Israel för att bli svensk medborgare, alltså, det kanske minskar invandringen till Sverige.
Det skickar ju någonstans en signal till åtminstone den muslimska världen att ja, men det här är någon sioniststat, här kan inte vi hålla på, vi kan inte bo här. Vem vill ha svensk medborgare? Folk kanske ser upp sitt svenska medborgarskap och åker hem till Irak. Kanske får en sån effekt, och det kanske är önskvärt, men det blir ju principiellt en förlust alltså för Sverige om vi ska säga att om du måste erkänna den här staten, en främmande stat, för att vara medborgare i Sverige. Istället borde man väl införa någon form av krav på att du måste erkänna att Sverige är svenskarnas land, ja, för att bli svensk medborgare. Det är ett annat ämne här, men det var intressant det du sa nu. Alltså, det ska försöka komma ihåg bara två här. Alltså, vill man bara vara pragmatisk och tänka att vi ska minska invandringen av människor som vi kanske inte vill ha här för att de är för många och de gör Sverige till ett annat land, då visst, vi kör på det här. Bra idé, Alice. Vi kör på det här, men i grund och botten är det ju vansinne, naturligtvis. Och då är det ju bättre att göra det som du är inne på här, Elias. Man ska erkänna Sverige i svensk medborgarskap, inte Israel. Ja, exakt. Att det är lojaliteten till Sverige som ska stå i centrum i så fall. Ja. Och det kan man ju driva, och det är inte bara då, alltså det kan man ju driva ganska långt i så fall då, att man ska lära sig svenska, men det måste man ju då för att få medborgarskap, och det ska ju bli svårt att få medborgarskap. Det ska ju bli det. Det ska ta längre tid också. Men det är det som vi också reagerar på så starkt här många gånger. Att det, i och med den här konflikten då i Israel, Gaza, Palestina blommat upp igen, så har ju många svenska borgare blivit väldigt, väldigt tydliga med vad som gäller i Sverige plötsligt. Mm. Till och med migrationsministern var ju där häromdagen, Johan Forssell. Stöder man terrororganisationer som har inget i Sverige att göra? Ungefär så på X, det var inte ett exakt citat. Ja visst, bra. Men om man skulle säga sådana saker apropå stödet till Sverige, det hade ju varit fint också. Men då är det inte lika självklart. För man bottnar inte i det här, i det egna. Att vi får finnas lika mycket som Israel får finnas. Och vi är liksom lika mycket värda. Antingen är det någon form av feltänk. Man tänker att alltså man är för internationellt inriktad. Man tänker att det här med Israel och så vidare, det är det viktigaste som finns just nu. Och det kanske man kan tycka. Men om man är borgerligt lagd åt det här hållet. Mm. Men det kan ju också vara lite grann en pragmatism. Alltså det här är på dagordningen och det här är något som berör väldigt många människor. Då är det rätt tillfälle att skjuta fram de här förslagen. Att försöka skärpa medborgarskapskraven och att skärpa alltså kraven i allmänhet på människor som bor här. Ja. Då ser man liksom ett politiskt tillfälle. Opportunity, eller man ska säga. Ja, att börja prata om de här sakerna. Mm. Så det kan ju också vara det. Jag tror inte att många människor i allmänhet tycker att Israel ska ha en sån alltså inneboende koppling till svensk medborgarskap. Men tror du inte att de omedvetet, jag tror inte att det är så att det är en omedveten process, att de klarar inte av att stå upp för Sverige på samma sätt. Men i Israel, ja, men då får man. Då är det liksom inte förbjudet och då kommer inte DN skälla på dig. Ja, men om man ska ställa krav på att erkänna svenskheten eller svensk kulturkanon, bara det är ju så jävla svårt att kunna ställa upp på. Ja. Och då klarar man inte av det. För man bottnar inte i sig själv. I det här är vårt land, det här bor jag. Hur jävla svårt ska det vara? Mm. Jag tänker lite på USA, att man där ska man väl göra något slags prov, och det är väldigt mycket USA. Man ska kunna deras historia, hur många stjärnor är det på flaggan? Och exakt. Du är inne på något väldigt viktigt där, för det har jag också beskådat i debatten i allmänhet i västvärlden, typ i Storbritannien. Alltså att man försöker, den här liberala eliten, om man ska kalla den för någonting, oavsett om den är till höger eller till vänster, alltså de tar inspiration från USA hela tiden. Så Sverige, som har varit en etnostat, alltså det här är ju en stat som är grundad på svenskarnas existens och svenskarnas rätt att leva här. Mm. Man vill göra det till en värderingsdriven stat, en idé, snarare än en nation. Mm. Och det är det man försöker göra i de flesta europeiska länder, till exempel med EU. Man tänker att vem som helst kan bo i EU, kan bo i Europa. Vi måste ersätta alla européerna som dör med invandrare från andra delar av världen, bara för att hålla ekonomin igång. Alltså att, och alla europeer kan bo i vilket land som helst i Europa. Ja, det också. Så att hela projektet blir bara som, eller staten blir bara som en idé snarare än som en nation och en gemenskap. Och det är det som USA är. Det är grundat på värderingar, inte på en etnisk tillhörighet. Men tyvärr så är det ju så att de flesta europeiska länderna är ju grundade på etniska tillhörigheter. Och tar man det här ifrån dem, då blir det ganska problematiskt. Och det är det vi har fått uppleva de senaste decennierna. Mm. Så jag upplever det här lite grann som en form av amerikanisering. Verkligen av sättet som man ser på Sverige. Ja, det är ett sätt att försöka rädda det här med nationen. Liksom. Och att man går från nationalism då, som skulle ha med ursprung att göra, och då är det grumligt och farligt. Och så går man till det man kallar för patriotism. Och då svär man trohet till flaggan och konstitutionen. Mm. Så det spelar ingen roll vad man har för kultur. Men det gör det nog. Det gör det nog. Om USA hade grundats eller skapats av andra människor än de som kom dit, så hade vi sett ett annat USA. Det är jag ganska övertygad om. Vi hade inte sett en konstitution som fungerar på det sättet. Nej. Den är ju alltså i sin essens ganska engelsk. Ja. Så den är ju sprungen ur det. Ja. Liksom hur svenska, allting som vi känner till med Sverige är ju sprunget ur svensk kultur. Ja. Om andra människor hade bott här, då hade vi inte haft det här landet. Nej.
Och som avslutningsfråga i det här ämnet, då, hur kan det här påverka Kristdemokraterna, tror ni? Jag ser lite bredare perspektiv, för jag tror att det här är något som kommer vara väldigt viktigt, en viktig konflikt i framtiden när det gäller just alltså nationalismen och hur man ska se på lojaliteten till vårt land. Och ska vi ha en idébaserad idé av vad Sverige är för någonting, eller ska vi ha en någon form av etniskt förankrad idé av vad Sverige är? Jag tycker man snarare ska ha det sistnämnda, förstås med vissa reservationer, man ska inte gå för långt naturligtvis. Men det här blir ju en konflikt som jag tror kommer segla upp inom till exempel Sverigedemokraterna och inom den nationalistiska rörelsen i allmänhet. Ja. Och inte bara i Sverige utan också i Europa. Problemet idag är ju att vi är ett så mångkulturellt land och det bor ju så många människor här som har andra ursprung. Och det är ju verkligen inte bara från Mellanöstern utan det är från hela världen. Och då blir ju det här med värderingarna ett sätt att kunna hantera det här. För det är ju så att alla är ju inte svenskar och identifierar sig inte som svenskar. Men de kan ta till sig svenska värderingar, västerländska värderingar. Så att det blir väl då, om vi ska vara pragmatiska och lite generösa, en väg framåt kanske. Det är ju som den här konflikten mellan återvandring eller integration. Ja. Som Socialdemokraterna, de står ju uppenbarligen för alltså integrationen. Att man ska integrera invandrarna som kom hit genom olika samhällsprojekt. Flytta runt medborgare och så vidare. Eller om man ska tänka som Sverigedemokraterna snarare, att människor som inte passar in, de ska åka hem istället. Så jag ser lite drag av det. Det är det som vi kommer stå inför framöver, som en allmän debatt liksom, i vår del av världen. Ja. Det blir nya konflikter. Mm. Om vi nu, och jag säger inte att det är klart, men om vi nu får ner invandringen generellt, och även i Europa börjar man ju diskutera det nu, och sen så får vi hoppas att vi får ner arbetskraftsinvandringen också. Då blir det i alla fall frågan, ja, men vad ska vi göra med det som vi har fått nu då? Mm. Vad ska vi göra med det här nu då? Och vad ska vara vårt lands själ och vad ska det grundas på? Och vad är det att vara svensk? Så att de där problemen, de kommer inte försvinna.